Tack så mycket. Tio kvar. Fem, fyra, tre, två, ett, kör! Vänster fem till krön, 40, kort höger två minus, smalt. 40 och höger två minus. Till vänster fyra. 40, vänster fyra minus, till höger fyra. Upp 40, vänster fem halvlång över lyft. Ner och upp, varning. Lyft ner, vänster två minus här nere. Trångt och höger fem. 50, höger tre minus över krön här, vänster tre sen direkt. 40, pass upp höger fyra minus, sprätt, vänster fyra. Till höger 6, 40 och vänster tre minus, öppnar över krön. Till höger fyra, pass upp nyper två här över sprätt, 60 och vänster fyra. Ner över krön. Och nyper 2, 60. Pass upp, höger 3 över sprätt, nyper 2 plus. Och nyper igen och öppen vänster 1 här. Höger 2 över krön, nyper 1, sten ytter, 80. Krön, omgående höger 2, sten inner. Öppnar 40 till vänster 2 minus. Vänster 2 minus här, 120. Vänster 4 över krön, 50. Höger 5 i lyft. Vänster 6, 60. Vänster 5 minus. Till höger 4 plus, 80. Vänster 5, lyft ner 40. Höger 4 halvlång. Till höger 6 över krön, 120. Vänster 5 minus. Till höger 3 minus, nyper smalt. Vänster 3 minus 1, 50. Höger 3 minus över krön, vänster 4. 40, vänster 5 minus. Till höger 4, håll vänster. Till vänster 3. Till vänster 6, till höger 2. Höger 2 här, upp och nyper minus över krön. Till vänster 4. 40, vänster 2 minus. I höger 4 plus 100. Höger 3 minus till vänster 4 plus. Till höger 4 plus 50. Lyft 40, vänster 4 minus halv lång. 4 minus halv lång till höger 4, 40. Vänster 4 över krön, sten inner 40. Höger 4 plus öppnar 80. Sen höger 2 minus. Sen höger 2 minus, till vänster 2, sten inner. Omgående vänster 2 här. Till höger 3, vänster 2. Vänster 2, upp 40. Vänster 5 över lyft, 30, höger 4. 80, höger 4. Till vänster 4, nyper något över litet krön. Höger 4. Vänster 4 minus. Till höger 3 minus. Smalt, vänster 2 plus, över krön 2 plus där, 40, vänster 2 plus, nyper över lyft och höger 2 över krön, höger 2 över krön. 50, höger 6, vänster 5, 60, höger 4 över krön här, till vänster 3 plus, 150. Vänster 3 plus, 150, kom igen. Vänster 3, till höger 5, 40. Vänster 3 minus över krön 30, höger 4, 40. Höger 4 här, vänster 6, 30, hårnål höger, hårnål höger. Sten inne till hårnål vänster. Pån, pån, pån. Hårnål vänster här alltså. Till varning. Jävlar vad svänger. Höger 4 till vänster 2, trångt över bro här. Höger 4 till lyft. Vänster 5, halvlång, upp till höger 5, sten inner, lyft,
Till vänster 6, höger 5 här, kom igen. Vänster 6, 6 till höger 2. Höger 2 över krön halvlång här. Och sen över krön 30 och vänster 2 minus, smalt. 100. Höger 6 till vänster 4, mål 50. Vänster 4, mål 50 och vänster 5. Ja.